texten för han är lite dragen, han drack en nubbe till julbordet nämligen. Så missar han lite texten så får ni ha lite överseende för det. Peters polare skiter i det. Så de var nöjda att han står här. Kul att se, för i publiken så alla killar, man blir lite imponerad, eller hur va? Men tjejerna bara, vem ska ta hand om honom ikväll? Olika sätt att tänka. Peter, stakes ner. Ni får få en applåd till, eller hur? Okej, tog mig på orden. Inte bra. Och vad passar bättre då? Peter är inte 20 längre som såg. Och alla stora idoler är verksam i Skåne. Den hårt och rökande bonden från Tierp, Peps Persson. Här kommer den.